Buongiorno! Idag ska vi laga en rätt som jag lagar ett par gånger i veckan, måste jag säga. Speciellt när jag är själv hemma, då lagar jag en frittata. Frittata är en omelett och den gör precis som en vanlig omelett hemma. Men nu, när det är lite fler gäster som jag ska laga till nu, så gör jag den i ugnen i en form. Den kommer innehålla salsiccia, lite fänkål, lök, ja, och parmigiano reggiano. Vi börjar med att skära upp salsiccia. Salsiccian är ju min hemliga vapen i italienska matlagning. Det är en färsk italiensk korv som jag använder i pastor, i gratänger. Och det är otroligt mycket smak. Vad jag ska göra nu är att jag ska ta bort skinnet, smula ner den, steka på den och ska jag ta den och kyla ner den lite. Dags att hacka fänkålen. Det finns ju redan salsiccia som är smaksatt, ofta med fänkålsfrön. Så att det är ju redan, de är ju redan kompisar. Men nu ska jag använda färsk fänkål och jag börjar med att strimla ner den. Och jag tar också bort själva stocken, för den är väldigt, väldigt tjock, den som sitter i mitten. Den blir svårtuggad. Så den ska bara mjukna lite, sen ska den liksom bli genomstekt i ugnen tillsammans med äggblandningen då, som vi ska göra omeletten. Så vi klarar med det här och så i med det formen och så ska vi sätta igång och vispa ägg. Enkel äggblandning, ägg och mjölk. Jag vill smaksätta den också med lite timjan, parmigiano reggiano, salt och peppar. Och sen kör jag in den i ugnen. Om jag gör den själv med tre ägg, då kör jag den liksom i pannan. Men nu blir det en stor sats och då är det enklare att köra den i ugnen. Så där har ni frittata till hela familjen. Skulle äta det med en sallad eller något. Receptet hittar ni på köket.se och jag sänder iväg er. Men ni vet, en grande. Bacio.